Sådär, tjingelångan och välkomna till en ny video. Den här gången är det ju time för lite, ja, som ni har sett i topicen, Q&A. Alltså, jag ska svara på lite frågor helt enkelt. Och det var skitkul förra gången, jättemycket frågor, det var likadant den här gången. Så jag ska försöka välja ut lite bra frågor här och som, ja, men oftast dyker upp och sånt där. Och lite, ja, men allt lite mitt emellan, så att nu kör vi igång. Du nämnde något om att blanda Purify S till en wet coat. Hur ska man blanda då? Det får man laborera lite själv, precis som när man kör refrakten och sånt. Så att det är skitmycket pollen ute, så jag är helt sänkt av det. Men då i alla fall blanda i en så här 500 ml flaska. Se att man kanske kör en centimeter produkt eller någonting. Häll i lite vatten och sen är det bara duscha på. Precis som refrakten. Och för er som inte vet vad wet coat är, så är det alltså när man sprayar på en blöt bil och bara spolar av så att det blir lite skön avrinning och sånt där. Men det som är allt, liksom, lite beroende på hur det ser ut under, är det väldigt... Man kanske inte har polerat på länge, man har inget skydd eller någonting sedan tidigare. Så att lite från fall till fall, det är ingenting som kommer bli något crazy. Så att vill ni blanda Purify S Plus som en ren wet coat, laborera er fram vad ni gillar bäst. Vilket shampoo är bäst för refract eller magnify? Påverkar de hållbarheten? Jag skulle vilja säga att det är väl en kombination egentligen. Purify S, alltså vårt blåa shampoo, är väl det som ger mest glans och rengör ju lite bättre än Purify S Plus. Alltså Purify S Plus, nu blir det väldigt många namn här, men Purify S Plus, vårt gröna shampoo, det är ju vårt shampoo med asskön avrinning. Så det kan man underhålla lite med, och sen självklart vanliga Purify också. Men ingen av shampooerna sliter direkt på skyddet. Purify S kommer att hjälpa att boosta skyddet pyttelite. Och Purify S Plus kommer att boosta skyddet ännu mer. Men är då lite mindre skum och lite såna här grejer. Ni som har testat det vet. Men ja, för att ett enkelt svar på det. Ingen av våra schampon sliter på skydden överhuvudtaget. Kommer vi komma med någon form av läderprodukter? Ja, men det kommer säkert i framtiden. Ni vet ju att vi är ett litet företag och gör allt själva och allt sånt där. Så att vi har inte 1000 miljoner produkter. Men självklart i framtiden så kommer det någon form av lädervård. Jag måste väl också då flika in en liten grej där vid sidan. Jag har inte stött på någon produkt som jag tycker är så här helt wow, amazing för läder. Oftast så sliter man bort det när man sitter i det och sånt där. Alltså om man nu tänker ur skyddande synpunkt. Sen, de flesta som finns på marknaden är jättebra för just smörjande effekten och sådär. Om det blir lite torrsprickor. Då ska vi se, då var det någon som skrivit här. Kan man köra Purify S... i en foamgun och sen köra Purify S Plus med en handske? Självklart kan ni göra det. Man kan ösa på hur mycket grejer man vill innan. Det blir väl kanske lite onödigt ur rent kostnadssynpunkt. Men självklart går det skitbra, så det är bara att köra på. Då ska vi se. Är det dags för Gloss Cave 4.0 snart med tanke på hur mycket ni langar ut? Nej, det är det inte. Men däremot så har vi ju faktiskt... Alltså vi, absolut, vi har börjat få det jäkligt tajt om plats. Självklart, vi har ju våra bilar och allt sånt där, så att skulle man bara tänka business så skulle det ju bara stå hyllmeter med olika pallar och grejer här. Men dels försöker vi hålla ett ganska tajt lager. Men sen så har vi faktiskt så att vi får hyra vår granne nu. Så att nu kan vi faktiskt lasta in en jäkla massa pallar hos dem. Men det är ju bara att vi får gå och dra över det från andra sidan gatan. Men inte inom närtid, för jag tycker lokalen är jättetrevlig. Den ligger väldigt centralt och allt är bra och sånt där. Men absolut, vi börjar lite växa ur den. Men vem vet, det kanske blir en Gloss Cave 4.0 i framtiden. Kan man använda skumpistol, skumspruta utan högtryck och ändå få ett bra resultat? Nej, det tycker jag inte. Sen är det faktiskt, vi kan flika in på samma där. Det är många som frågar efter en sån här handpump med lite foam i och sånt där också. Alltså de fungerar ju helt okej, men... Jag vet inte, då kan man ju lika gärna bara gå och duscha ut avfettning eller shampoo med en vanlig sån här vanlig pumpspray liksom. Så att ska ni köra foamgun och vill få ut maximalt och jävla skönt gräddigt skum och sånt där, då är det högtryck som gäller. Vad blir nästa kemprodukt? Nu har vi precis släppt Purify S Plusen. Ni är en hel del av er där ute som håller på att testa vårt additiv för spolavätska, så att vi håller på med en liten coating på det. Vi har ju en färdig med att när vi gjorde Magnify, så det är ganska snarlika grejer, man ändrar lite. Så har vi ju faktiskt, vi har typ en glascoating som också är ute på test nu. Vi måste ju se bara lite hållbarhet, hur fungerar det. Vi kan ju inte, dels testar vi självklart på våra egna bilar. Men vi måste ju, ja, men vi måste få in fler och lite mer feedback och
fasen, många, det är därför vi också, vi skriver ju aldrig så här hållbarhet och tider och sånt där. Men det är väl de två som är inom närtid. Jag har hållit på en bra stund med någon form av pre-watch, foam, alltså en snow foam eller något sånt där. Jag tycker inte att det blir speciellt mycket bättre än om man bara kör lite extrakt och lite shampoo i flaskan. Men det kanske kommer någon dag det också, för jag vet att ni är många som frågar efter det. Men under tiden så får ni i alla fall köra extrakt och eller shampoo i foamen, för det fungerar faktiskt jäkligt bra. Alltså. Ändra till en exotisk färg på någon produkt, kanske Refract Limited Edition. Ni som har varit med sedan dag ett vet vad limited edition grejer. Jag har gjort alla möjliga weirda färger upp och ner och höger, vänster och sånt där. Men dels är det ju större vi blir och allting över 100 kilo så måste man ha datablad, det ska vara registrerat. Det ska finnas hos giftinformationscentralen, kemikalieinspektionen och allting sånt. Och etiketterna måste ju stå exakt vilken vad det innehåller och allt sånt där. Jag har planerat att vi ska göra någon form av limited edition någon gång. Men kommer ni ihåg att jag gjorde Refract Summer Edition? Där jag bara vred allt på max och den var typ ganska mörkblå, grönaktig. Och det blev så jävla fail. Så att det är lite vanskligt att bara hålla på och ändra i färger och såna här grejer. Och det vet ni ju fortfarande. Det fanns bara sedan förra året med APC-erna. Vi har haft APX Plus som har tappat färg och sånt där. Så att jag försöker nu, och framförallt ju större vi blir och sådär, så kan vi inte hålla på och flumma med alldeles för mycket sådana grejer. Men självklart, någon edition ska jag absolut göra på någonting. Så vi får se när det kommer och på vad. Någon annan doft på APC-erna? Ja, men det är fast ganska många som frågar om det. Just APC, alltså vår interiörinjöring, det är så jäkla upp till var och en vad man gillar. Vissa vill ha jordgubb, hallon, tutti frutti, vissa vill inte ska lukta någonting. Vissa vill ha vanilj, kokos, ja, men alltså det finns ju hur mycket som helst. Nu är det ju inte en doftspray primärt, utan vi har ju sweet lime då, alltså lime doft, och sen så har vi melon som dock inte tycker jag, inte, alltså doften heter melon, men det är väl lite mer att den är lite söt bara sådär i doften. Men det är jäkligt svårt att få alla nöjda och glada på det. Så det där är väl lite sådär lime om man inte liksom vill sticka ut. Melonen är lite sötare. Jag funderar faktiskt på att göra en helt färglös och helt doftlös och allting sånt. Framförallt för er som har lite allergier och såna här grejer som är lite känsliga. Eller bara, man vill bara ha det rent och man inte ska lukta något speciellt. Men sen så självklart, vi kanske borde göra någon variant med någon lite mer spännande doft liksom. Så kommentera gärna nedanför vilka dofter ni i sånt fall vill ha på APC. För att dofter är ju det minsta problemet att ändra liksom. Det är bara att vi måste göra en viss volym, för vi behöver ju ändra på etiketten och sånt där. Så jag kan inte bara göra typ 100 stycken eller någonting. Men absolut, dofter, det är ju verkligen så här, ja, kom med tips. Ni som har varit med också sedan början vet ju att vi har ju kört allt möjligt i doftväg. Men ja, jag har försökt så här, så att det ska vara lite neutralt, det ska funka både tjej, kille, liksom. Nej, men ingen ska bli stött av dofterna då, men det ska ändå lukta lite fräscht. Vilken blir nästa tjänstebilen? Det vet jag inte. Nu har vi två ganska nya och fräscha. Eller nya, väldigt fräscha bilar. Dels har vi Toyota Yaris GR. Typ kanske årets mest hypade bil. Den var ju för övrigt fantastisk i snö, halt, blött, alla sådana grejer. Jag har väl inte riktigt bondat lika hårt med den nu när det är lite torrare. Men absolut, jättekul bil. Vi kommer köra den säsongen ut. Vi har ju Megane RS Trophy R. Och ni vet ju, jag älskar ju den bilen. Och det gör ju grabbarna också. Och vill man ha en riktigt, riktigt vass framhjulsdriven bil så är ju det typ den vassaste du kan köpa över disk just nu. Men vi sneglar väl lite på kanske nya Golf R. Det är väl ett trevligt alternativ. Leveransen var typ februari tror jag om man beställer dem nu. Så var ganska lång leveranstid. Annars så M2 är ju alltid trevliga. Det är bara att jag tycker de är så himla vanliga, men det är en jättetrevlig bil. Det finns massa roliga saker. Det enda vi börjar känna nu är att nu har vi två bilar med inget baksäte. Så vart vi än ska så måste vi åka två eller tre bilar, vilket ställer till en jäkla massa problem. Så vem vet, vi kanske växer upp och köper bara en helt vanlig standardbil och åka runt i. Men det får vi se. Ni såg ju också att vi lånade Tesla Model 3. Också jävla potent bil faktiskt. Så den är trevlig, men självklart så är det ju, vi betalar förmånsvärden och allt sånt här på alla bilarna. Och ni som har egna firmer vet att det går inte att köpa en någon Porsche eller något annat Laibanslåda på firman, för då blir det helt overkligt dyrt. Hur länge håller en öppnad flaska Magnify? Den är faktiskt helt stabil, så att så länge den inte står med massa syre, alltså att korken är åtdragen,
så finns det inget bäst föredatum på den. Så att, ja, dra på korken så kan ni ju hämta den om 2 år om ni vill göra det. Så ska den vara helt funktionabel, eller funktionibel, nej jag vet inte, men ni hajar. Och den här frågan har faktiskt kommit många gånger. Kan man ha lite Purify S tillsammans med Purify S Plus? Hade det, och för att få mer skum, jag förstår. Hade det varit så enkelt så hade jag redan blandat den så från början. Tyvärr blir det lite att de tar ut varandra. Precis som jag har beskrivit massa gånger. Att ska man ha rengörande effekt så tar det av det. Ska man ha skum så tar det, ska man ha glans så tar det av skum. Och så vice versa och fram och tillbaka och sånt. Nej. Alltså, ni, självklart, laborera och se vad ni gillar själv. Vad fan, man kan ju ta något annat märke och hälla i. Och vad man nu vill göra också. Så att, laborera gärna vad ni tycker själva. Men det enkla svaret är nej. Tror du att keramiska schampon kommer ta över keramiska skydd? Ordet keramiskt, jag vet att vi använder det också, årets luddigaste ord. Men jag skulle nog nästan säga att jag tycker ju faktiskt att nu har ju produkterna blivit så fantastiskt enkla att använda. Tar du då typ vår nya Purify S Plus så får du ändå ett bra skydd, ganska lång hållbarhet och alla sådana där grejer. Men nej, egentligen inte, för att ingenting slår ju ett regelrätt lackskydd, för att det blir så oerhört mycket starkare och binder mycket hårdare mot ytan och står emot saker mycket, mycket bättre. Men oavsett, ska man ha det absolut bästa skyddet, då är det PPF som gäller. Alltså en skyddsfilm som ligger någonstans runt 250-350 my. Medan det står ett lackskydd kanske man kan runt 1 my. Man kanske kan maxa ur det runt 2 my ungefär. Alltså 1-2 tusendels millimeter. Så att... även om samma sak med våran Magnify, den har ju en hållbarhet motsvarande allt annat. Men man kan inte räkna med att det håller liksom 10 år med sådana grejer. Utan då är det PPF som gäller, som är de bästa skydden. Annars så typ kör man Purify S eller S Plusen och våran Refract, så får man också jävla schysst och bra skydd liksom. Kommer vi att släppa något vax? Jajamensan, och jag har ju tjatat om det där jävla vaxet i 100 år. Ni vet ju att jag, tanken var att vi skulle släppa det förra året med White Carnauba som jag har pratat om 100 gånger. Vi har liksom inte lyckats få tag i det, coronan kom. Det är den typen, alltså just White Carnauba är från Argentina. Ja, vi får se, men däremot så vi håller faktiskt på med ett vax. Och ni vet ju att vi släpper det när vi känner oss färdiga. Så att det kommer en dag. Det blir jävligt nice då, kan jag uttrycka mig lite milt sagt. Så någon dag kommer när jag känner mig färdig med det. Och det är en jäkla massa som verkar tycka att vi har en rolig arbetsplats och vill söka jobb här. Och det går ju jättebra att söka jobb här. Och då undrar de lite vad som krav, eller vad det är för krav och sådana grejer. Och det är ju som med allt vi gör. Vi har inga krav på sådana grejer, samma sak med sponsorbilar och sånt där. Vi går mycket mer på personlighet. Nu är det ju, vi är ju 5 stycken. Och sen så är vi ju David och Janne på timme. Så vi är 7 stycken. Och jag går mycket, mycket mer på personlighet. Vad man liksom, gillar man att jobba och stå i. Och verkligen liksom, jävla töntigt uttryck. Work hard, play hard. Men det är lite så vi jobbar. Vi jobbar långa dagar. Det blir oftast ibland helger och såna här grejer. Men vi har också jävligt kul på jobbet. Vi har fina förmåner. Ja, men jag försöker liksom vara den här chefen som man aldrig själv har haft. Någon som lyssnar på sina anställda och är lite lyhörd. Och självklart går det bra för firman, så ska alla som jobbar här ha en del av kakan också. Så att ja, vi försöker i alla fall ha det så trevligt och bra som möjligt. Men då vill ni söka jobb så får ni absolut mejla och sånt där. Just nu söker vi inga fler. Men ja, inga krav så. Det är ju en jäkla salig blandning på alla som jobbar här. Fred är ju gammal... tungmekaniker, grävmaskiner och sådana här grejer. Mangan är ju IT, key account manager. Jonta har ju hållit på med lager och sånt innan. Och jag själv har ju hållit på, ja, dels kommer jag från smörjmedelsindustrin sen tidigare. Jobbat lite med sälj och ja, lite så här blandkompott. Kevin, ja, han är ju videokungen, så att han har ju gått ut plugget för en stund sedan. Så han håller på med det. Och David och Janne går i plugget fortfarande. Tar studenten om några veckor faktiskt. När kommer de nya spraypumparna? De bör komma vilken jäkla vecka som helst. Och den här gången så går vi med Quasar. Så det blir riktiga kvalitetsgrejer. Förra gången så gick vi med Mesto. Har funkat jättebra tidigare. Men under coronan jävla fallerat totalt. Världens längsta leveranstider och sånt där. Så nu steppar vi upp gamet lite. Så kör vi Quasar den här gången. Går det att lägga Refract eller Magnify på plast eller gummi som är behandlad med Refine? Det går, men det blir inte bra för att Refine ligger under och så kommer det inte binda, kunna liksom binda ordentligt mot plasten och så kommer det släppa efter en stund. Så gör tvärtom då istället. Så lägger ni Refract eller Magnify under, alltså istället för Refine.
Jag bor i radhus och har ett förråd där, ja, det är inte isolerat i alla fall, så det kan bli kallt. Vi rekommenderar inte att ha några produkter där det kan bildas frost eller någonting sånt. Och ni vet att saker kan frysa redan vid någon liten plusgrad. Så att ta in era Gloss Babies och ha dem inomhus när det är vinter. Det är liksom oavsett med kemikalier. Sen är det självklart, vad fasen, ibland funkar det ju asbra att ha grejer kallt och sånt där. Men försök att ha det lite mörkt och inte där det är frost i alla fall. Går det att använda avfettning samt shampoo på husvagnar? Självklart går det. Det är ju århundradets myt det här med att det ska vara någon superduper specialgrejer bara för att det är husvagn och husbil. Jag vet att de är med hela den här hur de är hoplimmade och runt rutor och sånt där, så man ska vara försiktig lite med kallavfettning framförallt. Men vi har ju video på det, så sök på hur man tvättar en husbil så kommer ni se hur man gör. Men generellt, inga problem så länge ni tar lite lugnt med avfettningarna. Kommer det erbjudas fler spännande färgval på mikrofiberdukarna? Ja, men ni såg ju vilket kaos det blev när vi drog den här gröna duken. På ett sätt så tycker jag idén är fantastisk, att man har typ en färg för varje produkt. Man kanske ska ha en för varje torkduk, för varje vilken shampoo och såna här prylar. Problemet är att dels tycker jag det blir lite cirkusvarning. Ni kommer ha svårt när ni ska tvätta dukar, för de kommer hålla på att färga varandra. Det blir en logistisk mardröm för oss. Vi tar ju alla dukarna från Korea och så kanske man får slut på röd och så måste man ha orange och gul och blå och... Så vi har ju försökt att ha ett ganska slimmat utbud med allt vi gör. Dukarna kan du ju se skillnad på. Så jag är helt med på alla frågor om de här olika färgerna på dukarna. Och jag förstår att ni vill ha det. Däremot så kanske i alla fall ska göra en torkduk i en annan färg. För det kan jag ändå tycka är lite smutt själv faktiskt. För då kan man också hålla undan det. Ja, men det här är den jag bara kör Purify med. Den här är bara den jag kör Purify S Plus med. Den här vet jag att jag bara använder när jag ska köra Refract som wet coat. Ja, men ni hajar. Så kanske torkdukarna, för det är lite lättare. Men de mindre, en dag kanske det kommer. Men inte just nu. Vilken är din favoritsponsringsbil? Alltså de som vi sponsrar. Jag gillar ju alla, så det är därför vi sponsrar dem. Och vi får jättemycket frågor om sponsring och sånt där. Och vi har liksom inga speciella krav så, utan det gäller bara att man är en skön person, har en skön bil, ja, men bli en bra ambassadör liksom. Men jag gillar ju allt. Jag gillar ju fan kombis och sportbilar och lastbilar, och jag gillar ju alla typer av fordon. Så att jag har inget så där. Jag tycker de flesta, eller jag tycker alla våra sponsorbilar är skitnice. Ja. Vad är det roligaste med ditt jobb? Det är ju, ja men vad fasen, ni ser ju att jag brinner för det här. Jag älskar ju att hålla på med bilvård, bilar. Framförallt tycker jag det är så jäkla kul att man kan liksom förändra och göra saker precis så som man vill att det ska vara. Jättekul med all glad feedback från kunderna. Nej men bara liksom allt runt omkring. Vi har världens bästa arbetsplats, skönaste kollegorna. Ja, men får liksom leva min dröm varje dag och hålla på med och se och balla bilar och folk som kommer förbi och så här. Så att jag kan inte säga en enda specifik grej, utan det är helheten som är amazing. Vad nöter mest på Magnify? Tvätta ofta eller skit i bil? Det beror lite på. Tvätta ofta med oerhört starka alkaliska saker, det nöter. Men generellt så är väl att hellre tvätta bilen ofta än att låta den gå smutsig och skitig. För att alla keramiska skydd, ni vet ju att de är jättehydrofobiska och de har ju en fiende, och det är ju väldigt lätt stående vatten och sånt där som nästan kan bli så jävla tufft att det nästan binder emot om det sitter alldeles för länge. Så att jag skulle väl säga att tvätta bilen ordentligt, men alla keramiska skydd oavsett, så är det deras nummer ett fiende är superduper starka alkaliska medel. Alltså kör ni ren extract, låter den ligga 20 minuter, då kommer det försvinna det mesta oavsett vilket monsterskydd ni kör under. Men just starka alkaliska grejer är det som sliter mest på keramiska skydd. Kommer ni släppa någon ny merch? Fasen, det är sjukt många som frågar om den här tröjan med, ja, ni som diggar lite hårdrock vet ju att det här är lite lätt entomd inspirerat och RIP LG, gick bort alldeles för tidigt. Men vad tycker ni? Kommentera nedan. Ska vi göra en batch till? Vi gjorde ju de här till Black Friday förut. Då var det ju med de gamla hoodiesarna. Vi har gjort några egna till oss själva. Ska vi göra kanske en liten summer run på dem? Kommentera nedan. Tycker ni vi ska göra lite nya av de här dödsmetalltröjorna? Som jag själv tycker är stenhård och ascool. Så kommentera nedan om ni vill ha det. Och självklart, vi har massa planer på rolig merch och såna här prylar.
jag vill bara liksom, jag vill att det ska kännas schysst och nice och bra. Jag vill gärna ha lite härlig kvalitet och sånt där. Jag vill inte bara trycka ut massa skräp liksom. Så att återigen, kommentera nedan. Vad tycker ni vi ska ha för merch? Det går att göra allt möjligt kul. Keramiska bromsar, hur gör man vid en hjultvätt? Är det någon skillnad mot stålskivor? Jajamensan, det är det. Vi har ju en video på det, så att sök på hur man rengör keramiska skivor. Men väldigt snabbt, väldigt generellt, så kommer man inte behöva någon relief eller något, i och med att man inte har egentligen någon flygrost som ska bort, alltså från stålgrejer. Lite lätt alkaliskt kanske, lite schampo, lite borste, lite spola, så brukar det bli fantastiskt. Kan man lägga refrakt ovanpå ett hårdvax? Det går alldeles utmärkt. Låt bara vaxet härda ordentligt under, så minst 24 timmar eller vad nu de säger. Det finns ju så himla mycket olika superdupervaxer till höger och vänster. Så att så länge de har torkat så är det inga konstigheter. Några planer på att utöka och eventuellt anställa fler. Jag har alltså, det här skulle vara ett roligt hobbyprojekt. Sen har det ballat ur deluxe. Vi har aldrig haft någon säljare ute på fältet. Vi har heller aldrig egentligen kontaktat någon och liksom, hej, vill du handla av oss och sånt. Utan det är ni där ute som har hjälpt att sprida det glansiga ordet. Och så vi har ju bara försökt hänga med som det är. Just nu har vi enorma växtverksproblem. Vi håller på att lösa allting back office, återförsälja portal, alla lagergrejer och allt sånt. Allokera mer utrymme. Som det är nu så säljer vi mer än vad vi kan producera, och det håller vi på att lösa för fullt också med egen lina och helt egen setup med egna anställda som ska blanda åt oss och sånt. Så att håll ut nu närmsta tiden, det kommer bli bättre, men just nu, ja, vi försöker bara hänga med som det är liksom. Vad bör man ha för skyddsutrustning när man använder era produkter? Och där kan vi faktiskt gå in, fasen, jag tror den här videon kommer bli jävligt lång nu, men det får ni ta. Vi kan gå in lite på skyddsutrustning överhuvudtaget och kanske även lite på CLP-förordningen, alltså det som står där nere. Det är ju, jag tycker alltid man ska ha handskar. Man ska alltid ha handskar, för att jag har själv lite så här kemikalieskador och sånt på händerna efter att ha använt allt möjligt shady genom åren. För att det som är super legit nu och som man liksom, wow, det är jättefräscht och sånt, man har ingen aning om 15 år om det är kommer några nya rön och sånt där. Vi försöker alltid, så fort det är någonting, så tar vi bort eller ändrar om det kommer något nya rön och sånt där. Men generellt så får man ju också tänka att det som står på baksidan, det är ju ofta att råvarorna i sin koncentrerade form. CLP-förordningen är också typ den sjukaste förordningen jag sett. För att i många fall ett schampo, alltså ett bilvårdsschampo, är oerhört likt ett hårschampo. Tror det eller ej, men oerhört likt ett hårschampo oftast. Och på ett hårschampo, inga varningstexter, ingenting. Till exempel använder vi etanol i någon av våra produkter, måste vi ha frätande symbol, vi ibland blir brandvarningssymbol. Nu har vi inga produkter som är brandfarliga, men vi måste ju liksom då just för etanolen. Men du kan åka ner och handla en Absolut vodka på systemet, inga varningssymboler, ingenting. Så att den här jävla, det som står på baksidan, absolut ska man ta det på allvar. Men det är ju liksom, den här CLP-förordningen är ju fantastiskt weird, alltså, om jag ska vara uttrycka mig så då. Men då är det i alla fall som så, använd alltid handskar. Lägger ni regelrätta keramiska skydd, och framförallt för er som jobbar med det hela tiden. Nu är våran VOC-fri, men kör man andra grejer, då ska man ha munskydd på sig. Och ja, typ så här, får inte ögonen och alla sådana där grejer. Men man får tänka att det som står bak på flaskan är oftast, alltså råvarorna i sin koncentrerade form liksom. Men oavsett, handskar tycker jag absolut man ska ha. Nästa gång du släpper en produkt, kommer du göra annorlunda mot Purify S Plus? Ja, det kommer jag göra. Den här gången kommer jag faktiskt... ja, men dels måste vi säkerställa att sidan inte brakar varenda gång vi släpper något nytt. Det är ju helt oseriöst alltså. Så den här gången sålde vi alldeles för mycket på grund av att sidan bara helt strulade upp. Och det är det vi håller på med nu, back-office-systemet. Jag kommer ta hem mycket, mycket mer. Självklart, fan, när vi estimerar, ja, vi kommer sälja 8000 flaskor, då säljer vi 12000. Det är liksom helt jävla omöjligt. Men nästa gång vi ska släppa någon produkt, då kommer jag fylla den här lokalen, kommer inte säga någonting förrän vi har allt hemma och inte stå här och bara hoppas att det ska komma grejer. Så att, ja, nej, men säkerställa alla back-office-system och allt sånt där, det funkar ordentligt. Kommer du göra en glascoating? Yes, det svarade jag på tidigare. Hur tyckte ni Tesla Model 3 Performance var? Den var skitkul, asnice, fantastiskt drag, det är nice med elbilar, jättekul. Jag kan känna att de är lite, ja,
lite finishen, kanske har lite övrigt att önska, och så kör jag Renault själv, men ja, ni fattar vad jag menar. Men alltså skitballa bilar, det är ju, el är ju framtiden, det är ju bara att gilla läget liksom. Ja, men jag tror fast att vi får, det var så jäkla många frågor, så att jag ser på kameran här nu att det har rullat på rätt länge alltså. Så vi försöker klippa ihop det här lite tajtare än vad jag har suttit och pratat nu. Glöm inte att kommentera, gilla, tumma upp, alla sådana där prylar. Ni får skriva lite nedan, vad tycker ni vi saknar? Behöver vi, ska vi göra något nytt? Vad vill ni se på kanalen? Ja, men ni fattar allt sånt där. Så att, en liten snabb söndagsvlogg blir det här. Så syns vi då nästa gång. Så tjena!